Hallå, hallå, German Scientist här. Ja, hallå, hallå, German Scientist här. Och det är som så att idag är det precis ett år sedan jag laddade upp den där videon. Och ja, det var ju också min första svenska Call of Duty gameplay commentary video. Så har det faktiskt blivit så att precis idag också så har jag kommit över 1000 prenumeranter. Vilket är helt otroligt och riktigt kul. Först och främst måste jag väl tacka Nico, Nikolajs och Ice Swedish Virus, Simon såklart. För det var ju med de två då som jag gjorde den där första triple point of view-videon. Det var med dem jag har spelat mycket och snackat om Call of Duty runt den tiden jag började. Och så har vi pratat och spelat mycket sedan dess också. Så det är mycket trevliga människor som jag måste tacka, som sagt. Sen måste jag ju självklart tacka min mamma, min bror, hela svenska folket och David Wonderhar. Nej, men jag vill tacka alla er 1000 personer, det är helt sjukt, men ja. Ungefär 1000. Jag vet att jag har några som är prenumererade 2 gånger med olika konton och sådär. Men det är ju ändå helt sjukt att tänka att det är 1000 personer som vill titta på mina videos när de kommer ut. Och jag vill tacka allihopa som har tryckt på den här knappen, för det är trevligt. Jag skulle vilja ge er en liten pik här. Alltså, det är jävligt kul att ha 1000 prenumeranter och det är väldigt kul att få en massa views på alla videos också, men jag tycker ju kommentarerna är det roligaste och ni har varit lite dåliga på att kommentera faktiskt. Så att ja, ni får bli bättre på det om ni hör det här. Jag tänkte ta lite stats som alltid är kul, ibland, alltid ibland. Under det här senaste året så har jag laddat upp tydligen ungefär 46 videos. Jag vet inte om jag tror jag tagit bort någon av dem från Call of Duty då. Svenska commentaries med Call of Duty. Som sammanlagt är ungefär närmare 7 timmar. Så att det finns en spellista då på min kanal Call of Duty på svenska. Där har jag alla mina commentaries. Har ni riktigt tråkigt och är konstiga så kan ni ta och kolla på hela den playlisten. Jag tror knappast att någon skulle göra det, men ja. Så det är 7 timmar, det är ganska sjukt. Att jag har 7 timmar i bara videoformat. Nu har jag ju några videos som är, en video är ju typ uppe i, ja, jag har en video som är nästan en hel timme bara den, och sen har jag några som är typ en halvtimme. Men hur som helst, det är trevligt. Sen det här senaste året så har jag också sammanlagt fått på alla videos, även de som jag laddade upp innan då, fått 377 000 eller 378 000 video views. Vilket är riktigt kul och typ 200 000 av dem kommer ju från en GTA-video jag gjorde. Som några av er säkert har sett. Det var ju när jag gick igenom Liberty City med min polare från Amerika. Och så gjorde jag en video och den fick ju lite views. Vilket är riktigt trevligt, men mina andra videos har också fått massor av views, vilket jag är väldigt glad över. Sen tänkte jag väl ta och säga som så att jag funderar på vad jag ska göra nu, 1000 prenumeranter, och det är väl en ganska klassisk sak att kanske göra någon slags Q&A, frågor och svar. Så om ni har några frågor till mig så lämna dem i kommentarerna här nedan. Så får jag väl göra någon video där jag snackar lite om dem då. Svara på de frågorna helt enkelt. Men tack igen för att ni har prenumererat och speciellt till alla som var med från början, om det finns någon som fortfarande är prenumerant. Förutom Simon. Nej men, ja som sagt, tack. Och sen så får vi se vad som händer det kommande året. Ciao!